Jag känner mig som en riktig packåsna. Här är min liksom handväska. Det är en ICA-påse. God morgon. Idag kommer en vlogg för det ni har sett om och jag tycker det är fett kul att göra dem. Jag har precis vaknat och det är lördag morgon. Klockan är snart 8. Och det är ganska tidigt för att vara lördag morgon. Och med tanke på att jag var på Elgalan igår, det var så fint uppstyrt. Alltså. Men vi ska på bröllop idag. Och bröllopet är i Göteborg så att vi måste åka nu. Alltså klockan 9:30 går tåget. Nu håller jag på att packa väskan. Kanske jag också skulle gjort lite tidigare. Men jag vet vad jag ska ha på mig, för jag har inte så mycket val liksom med den här lilla kuggen. Men alltså nu är det imorgon och då är ju den jätteliten. Alltså sen så bara puff säger det bara. Och så blir den jättestor. Men så ska jag sminka mig i ordning och sen så ska vi åka tåg. Alltså det ska bli så kul, det är ett judiskt bröllop ikväll. Alltså det är de bästa bröllopen. Det kommer krossas glas och kommer fika mazeltov. Och stordansen. Den måste jag få med på film, för det är fan det roligaste som finns. Så kan man se på mig. Kommer ni ihåg att jag sa förra videon att jag alltid spiller på magen? Alltså jag förstår liksom inte ens hur jag lyckas. Det här borde sticka ut mer, jag förstår inte. Är det till lite... Ja, skitsamma. Nu är jag klar i alla fall. Oj, oj. Nu är vi på centralen men typ en halvtimme för tidigt. Så nu kan vi köpa extremt mycket snack till tågfärden. Jag tycker det är verkligen mycket härligare att åka tåget än att åka flyget. Då kan man chilla hela vägen och göra vad man vill. It's a night to stay up late. Things we have to take away. We've been catching up to do. This is a perfect night to catch a cold. Titta, hej, Margot. Oj, så stilig. Är ni taggade eller? Vi är fett taggade. Ja. Då är vi framme på hotellet. Jag tappade bort Jakob bara, men det löste sig. Ska jag få checka in själv? Nu är vi på väg upp på hotellet, eller Jakob hoppade ju av. Men nu fattar jag varför, för jag åkte ju på att betala hotellet eftersom att jag kom först. Sneaky, sneaky, sneaky. Men nu ska vi kolla på rummet. Jag känner mig som en riktig packåsna. Här är min liksom handväska, det är en ICA-påse. Åh nej, nu tappar jag kortet. Alltså det är så jobbigt att böja sig ner. Hallå eller? Det där var ju ingen bra handväska det här inte. Jag ska behöva göra det här när man är gravid. Och vi längst bort. Nu tror man ju att jag har gått så långt som helst. Men 20 meter som gravid. Oj, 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 det finns choklad. Ja, det var ju faktiskt den bästa överraskningen hittills. Och titta, vi har liksom utsikt över Liseberg. Gröna Lund höll jag på att säga, men det är det ju inte. Och Avenyn. Alltså det här måste ju vara varje göteborgares dröm. Jakob kommer ju bli alldeles överlycklig. Vänta, det där kanske inte är Avenyn. Det där kanske är Avenyn. Skitsamma, det är en gata liksom. Paradgata. Sveriges baksida. Framsida. Jag älskar Göteborg. Men alltså, vad är det här? En del av handväskan. Vem är det som står och visar sin naken där borta? Poseidon. Är det ett bra namn på Pablo? Mr. P. Lunchdags. Tjena. Det är gott. Men alla har inte cyklat så fri. Så har de så kommit tidigt. Sådär, nu är det dags.
för, jag vet inte om ni hör mig, men det är ju badkaret. Alltså det är så soft att dela upp på er liksom vid 16:30. Så att man ska liksom göra sig i ordning nu. Det känns liksom hur bra som helst. Men nu ska jag bada. Då blev det den här nya klänningen idag. Den är också för gravida då. Jag ville egentligen ha samma som jag hade på mig igår kväll. Men Jakob tyckte att den här var finare. Så då tyckte jag att det var mysigt att låta honom bestämma. Den är alltså väldigt stor här. Men det behövs när man har mycket, mycket last. Bred last. Så nu är vi färdiga för det judiska bröllopet. Nej, okej. Vad ska vi ha det? Ska vi ha det framme bak? Nu blev vi klippan. Inte? Jo, jättefin. Du ska gå och dansa igen nu? Ja. Okej, jag tackar för mig i alla fall. Ska du ta med dig min sån här vloggkamera? Nej, det ska du inte. Så, puss och kram, godnatt. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time.